paketerar jag med nya järnhästen Flex och en griplastad vagn. Och vi har ett ganska tungt last nu. Och det här är ett jättebra småskaligt ekipage. Så vi fortsätter framåt mot traktorn. Traktor, fyrhjulsdrift, 10 tons kärra. Så att nu kör vi och lastar på direkt från griplastavagnen till traktorn. Ja, det är väl så här det fungerar. Den här lilla maskinen är ute i skogen och far och hämtar virke till basvägen. Där den stora bondtraktorn tar över. Perfekt. Den här maskinen. Här har vi ju redskapsfästet. Det där du fäster vagnen eller någonting annat. Det är hydrauliskt som du kan skjuta och beroende på vilket tryck du vill ha på maskinen. Sen här har vi då hydraulpaketet. Lätt lossttagbart. Två snabbkopplingar. Du har hydrauldrivningen, lätt åtkom och handgas. Du har nya band. Interndrivning, det drivs på ett annat sätt, men du har breda räfflor och kan dobba här, vilket jag ska göra så småningom. Och vad jag vill berätta det är att har du ingen hydraul eller griplastad vagn, då har vi ju vanliga timmerbanken som standard. Och då har ju den här motorvinschen som drar. Om du vill ha vindfällen ute i skogen och vill vinscha in stora stockar, då lägger du den på timmerbanken och kör ett spännband över. Och kör iväg. Så det funkar också jättebra. Och du har ju älgflak, du har ju alla tillbehören. Även till den här. Nu lastar vi på igen. Thank you.
Ja, som ni ser gubbar så är ju det här en liten revolution med just flexen som har hydraulik. När du kan jobba med en griplastavagn. Det är sanslöst bra. Samtidigt så har du ju alla järnhästens grunder från klassik, standardjärnhästen. Du har ju allting. Du har ju timmerbanken som du kan sätta över här. Du har ju älglådor. Du har vad du vill. Du har ju vinschen. Den är ju i stort sett precis som en standardjärnhäst. Men du har ju hydraulpaketet som gör den så användbar. I love it. Ja.